Tja som alltså och välkomna till Bombpassguide. Det här är scenen när man har en bomb och man ska passa det till personer och det är typ allt jag vet kan man säga. Jag vet inte jättemycket kanske om det här spelet kan man säga. Men ja. Det är 5 spelare och jag kommer spektita faktiskt. Okej, okay, jag visste inte att de hade zombies i spelen. Spelet, men ja. Det är lite weird att de har zombies. Det är faktiskt lite konstigt. Kolla, oh my god, det är zombies överallt. Eller mest bara på den här grejen. Sensitivityn på den här spelet är jättekonstig. Jag vill bara kolla om jag kan typ fixa den eller någonting sånt. Herregud. Kolla hur snabb min mus är. Nu så. Vi. Kolla. Kolla. Min mus är jättesnabb. Jag är faktiskt väldigt exalterad just nu. Men jag kommer inte bli passad bomben. Eller nej, det vet man inte. Faktiskt. Det vet man aldrig faktiskt. Det vet man inte. Okej. Allesammans, jag tycker i alla fall att vi kommer köra 1 eller 2 matcher, någonting sånt. Men jag är bara väldigt exalterad. Community farm. Ooh, okej. Okay. Den här mappen ser pretty cool ut. Och nu börjar vi. Jag är inte säker om jag vill vara jättenära personer. Jag vet inte vem som har bomben. Oj. Okej, hon hade bomben. Jag såg inte ens det. Hon har bomben nu. Jag är bakom hon liksom. Åh nej, nu har den här personen bomben. Vem har bomben nu? Där borta är det någon. Nej, där! Åh, herregud. Då inte, snälla. Inte. Vem har bomben nu? Jag vet inte. Vem är det som har bomben? Jag ser inte vem som har bomben. Vi kanske är safe. Det är någon i mitten som har bomben nog. Men jag har inte bomben. Eller man kanske kan ta fram bomben och luras. Jag hoppas verkligen inte att man kan göra det för det skulle låta lite. Just det, men man har ju bara några sekunder på sig. Man kan inte hoppa i det här spelet, det går inte att hoppa. Det är lite sad. Jag vet inte ens vem det är som har bomben. Jag går bara runt i cirklar. Det är 13 spelare så det är fortfarande ganska många spelare kvar. Vem har bomben? Jag förstår inte det här. Någon måste ha bomben. Är det här en glitch? Jag kommer att gå i mitten här. Är det någon som har bomben? Inga. Okej, jag kommer bara springa iväg från där. För det är jättemånga personer där. Och jag vill lyfta typ. Och typ en klunga av det. Man kan inte ens hoppa. Det är lite fusk. Jag ska bara, det är inte fusk. Det skulle ha varit jättemycket mycket mer enklare om man kan. Så någon har en bomb. Vem är det som har bomben? Oj, det kan vara den här smålpersonen. Eller vad han heter. Jag vet inte. Men vi vet inte. Den här smålpersonen.
äkta lite suspicious. Det borde jag, men det känns som att han följer efter mig ganska mycket nu faktiskt. Det kan vara den här små personen. Jag vet inte. Det är 8 spelare kvar. Men jag har faktiskt ingen aning vem som har bomben. Vi måste vara lite mer försiktiga nu, tycker jag. För jag tror att det är den där små personen. Det känns som att det är den där små personen. Så jag kommer stanna mig faktiskt borta från honom nu. Jag ser ingen som håller en bomb. Jag är inte säker om det är glitch eller något. Vad är det? Become invisible. Nej, det kostar Robux. Och det kändes som att det var han som hade bomben. Det är 7 spelare kvar. Jag förstår inte. Min karaktär, vad är min karaktär? Jag är den enda typ här då, som har inte fått en bomb en enda gång. Är det... Vem är det som har bomben? Who has the bomb? Where's the bomb? Yeah. Where is the bomb? Vad är den? Who has the bomb and... Who 1416 wins? Stod det. Herregud. Jag tror att det här spelet är också nytt. Så... Eller kanske inte är nytt. Men... Jag vet inte. Okej. Nära typ. Vad hände nyss? Vänta, det är saker som kommer från himlen. Vad är det? Någonting... Jättemånga saker kommer från himlen eller någonting. Men jag ser inte vad det är. Vad är det? Det är typ jättemånga saker som flyger ur himlen. Atomer eller någonting sånt. Jag vet inte. 4 personer kvar står det, så det är inte jättemånga personer om jag måste säga så. Det kan vara kanske ganska mycket mer bättre om jag står still bara. Jag tror att jag kommer bara stå still. Eller kanske det inte är en jättebra idé, men... Kom igen! Det är 4 personer kvar. Kolla, jag har inte ens fått bomben en enda gång. Men jag har ingen aning vem som har bomben faktiskt. Det är jättekonstigt. Vad hände där? Och nej, FK:a bara. Oh my god, jag fattar inte att jag missade det där faktiskt. Oh my god, 3 personer kvar. 3. Det känns faktiskt som att det är här som inga bomber kommer droppa. Men bara för att jag säger det så kommer jättemånga bomber droppa. Nog. Kom igen. Jag visste det att bomber skulle droppa då. Eller vad det är, jag vet inte. Nej! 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 Respawn B. 50 Robux för att respawna. Okej, jag tycker att de ska minska priset kanske lite. 50 Robux för att respawna. Ja, tack så mycket för att ni kollade på den här videon allsammans. Vi har kört lite Pass the Bomb.
i Roblox. Och jag vill bara säga att jag kommer också lägga upp Roblox Heroes på mobilen, för då kommer jag redigera mycket mer. Det kommer inte hända alltid, men det kommer hända ibland, på att jag filmar mina Roblox videos på mobil säkert. Så ja, det är det för dagens video. Det är allt jag har att säga i dagens video sammans. Och vi ses i nästa video. Hej då!